Ja, vi har ju forskat en hel del i Skaps musikarkiv och på STIM, och Annika och jag har ju fått ta del av en väldigt rik flora av musik. Och jag räknade hastigt igenom innan, det är 50 konserten här, och vi har väl spelat ungefär 120 olika melodier från den gamla goda tiden. Och det spänner över hela, kan man säga, perioden ifrån början av 1900-talet och fram till nutid faktiskt. Jag passade även på att titta hemma i mitt gamla arkiv och snubblade på en dragspelsbit som jag skrev någon gång i början på 70-talet, alltså 30 år sedan. Och jag har inte spelat den, så jag tänkte att jag ska ta upp den i alla fall. Och det är en mars och den heter Attackamarschen. Thank you.